Hej! Jag heter Klara och jag bor i Stockholm tillsammans med min man Felix och vår familj. Jag väntar mitt fjärde barn. I den här serien kommer ni följa mig under hela min graviditet. Hej, det är Klara här. Jag har mycket sammandragningar nu. Så pass mycket redan nu i vecka 36 att jag tänker att om det här ska hålla på till vecka 40, då står jag ju faktiskt inte ut. Så jag hoppas att det lugnar ner sig snart. Jag hade inga förverkar, eller jag hade inga sammandragningar, rättare sagt, inför min första förlossning. Men inför min andra förlossning och inför min tredje förlossning och nu, även nu, så har jag mycket sammandragningar. De är ju helt okej, jag står ju ut i dem, så. Men jag vet att jag inför min andra förlossning var sjukt trött när de riktiga värkarna drog igång. För att jag hade haft så täta sammandragningar precis dagarna innan. Nu är det ju som sagt veckor innan och det är väl det som oroar mig lite. Hoppas att det blir bättre, att det lugnar ner sig. Jag märker det också, eller jag har tänkt det fram tills idag faktiskt, att det är lite beroende av vad jag gör också. Men idag har jag jättelugnt och ändå har jag jättemycket sammandragningar. De sätter sig, jag känner att de kommer här fram. Så drar de liksom ner mot underlivet. Det gör lite ont. Inte jätteont, men det gör lite ont. Men jag vet att skillnaden för tidigare för mig i alla fall har varit att de riktiga verkarna sätter sig ner mot ryggslutet. Känns mer som mensvärk. Och det gör inte det här. Det här med att packa en väska tror jag egentligen att jag är fel person att svara på, för att jag generellt så hatar jag att packa. Ingen bra på att packa. Och jag vet inte, jag har alltid stört mig lite på det här med att man skulle packa en väska inför förlossningen, för att jag fattar liksom fortfarande inte riktigt vad det är man ska packa. En tandborste typ. Och kanske något litet klädesplagg till bebisen. Men resten får man ju där, tänker jag. Det är säkert, om man gillar att packa och man vet att man vill ha med sig, så är det jättehärligt att packa. Jag hade ingen smärtlindring under mina första två förlossningar. Och under den första förlossningen så behövde jag faktiskt ingen smärtlindring. Det kan låta lite märkligt, men jag upplevde det som att värkarna kom i så pass mycket pauser så att jag faktiskt klarade mig utan. Och till min andra förlossning, med facit i hand, så hade det nog varit bra om jag hade tagit epidural med den. Jag gjorde inte det. Och jag tyckte att värkarna kom superintensivt utan paus. Jag tror att jag tänkte att det skulle gå fortare om jag inte tog epidural. Men som sagt, nu i efterhand så tycker jag nog att jag borde ha gjort det. För att jag vet också nu att för min del så är det liksom ingen fördel att det går fort. För den enda fördelen är att jag får pauser mellan verkarna. Då kan jag ta dem. Men får jag inte det, då blir det för smärtsamt när verkarna väl är igång. Under min tredje förlossning nu så hade jag epidural. Och jag tyckte det var jätteskönt faktiskt. Det var en grej som var lite jobbigt dock. Det var att epiduralen, det var liksom en liten fläck typ bak på skinkan eller i ryggslutet där inte epiduralen tog. Så att det blev väldigt intensiv smärta precis just där. Men det var ändå värt det. Jag är inte speciellt spruträdd och jag vet att några tycker att det har varit otäckt när man tar själva sprutan. Men det tyckte inte jag. Jag liksom tog sprutan under en utandning så det gjorde inte ont. Och som sagt, trots att jag hade lite smärta ändå under epiduralen så var det verkligen värt det för min del att få en paus i det här superintensiva verkarbetet. Så jag tror att jag absolut kommer vilja ha epidural den här gången. Men det är klart, klarar jag mig utan och jag känner att verkarna kommer och jag får paus däremellan och jag hanterar det, då behöver jag inte ha det. Angående vikt så har jag egentligen inte vägt mig förrän nu under graviditeten. Jag har inte tänkt på det och min barnmorska har inte frågat om det eller så. Jag upptäckte att jag häromdagen hade gått upp 18 kilo. Och
Jag kan säga att det var ganska jobbigt faktiskt. Ja, det är som sagt, det är 4 veckor kvar. Och det blir nog en hel del till. Kan jag tänka mig... Ja, jag känner mig lite som en flodhäst. Fast det lustiga är att jag hade inte tänkt på det förrän jag ställde mig på vågen. Apropå flodhäst då. Så här ser min mag ut och jag nu i vecka 36. Jag vet inte hur mycket ni ser. Jag fattar själv inte vad jag ser. Jo, jag ser något väldigt stökigt rum där bakom. Det ser jag. Så. Ja, vi ses igen. Hej!